Ja, hej Ingmarie. Vi är i Slottsparken här i Sävstaholm nu. Det var ju ett tag sedan vi gjorde en sån här film, så det kan ju vara på tiden nu. Ja. Det har ju varit lite annorlunda vår. Ja, det har det verkligen varit. Och vi har ju inte kunnat haft möten som vi har tänkt, utan vi har ju fått mest haft digitala möten. Och så det har ju varit lite annorlunda. Ja. Men det har funkat bra ändå, tycker jag i alla fall. Och staben då, tjänstemannastaben som har jobbat med coronan, har ju vi kunnat som nämndordföringar varit med och lyssnat. Hur har du upplevt det? Ja, jag har tyckt att det varit väldigt bra att kunna få information hela tiden. Och jag är väldigt nöjd med hur man har arbetat i staben med just coronaviruset och hanteringen utav covid-19-sjuka och de som har fått symptom. Mm. Men det har varit tufft. Det har varit väldigt tufft. Mm. Framförallt för vård och äldreomsorg. Ja. Som har gjort ett fantastiskt jobb, ska vi säga. Ja, men det som har varit bra, det var ju att vi hade en krisplan från början som har tagits ut av kommunen. Mm. Så den hade vi ju som grund. Så det har känts bra. Och nu är det dags för fullmäktige på måndag, och jag vet att du har ju ett ärende som har varit lite grann i media. Det gäller ju Baggetorp och fritids. Ja. Vad är det egentligen som kommer att ske där? Det som händer är att fritidshemmet har ju varit i förskolans lokaler. Och det härrör sig från 11 år tillbaka när skolan i Baggetorp och Österåker lades ner. För att lindra lite utav det som hände då, så beslutade fullmäktige då att fritid skulle få vara i förskolans lokaler. Det som man inte gjorde, det var att man satte ett datum när det här inte skulle ske längre. Därför att förskolan har ju till och från behov av de här lokalerna. Dessutom är inte lokalerna lämpliga för barnen som går på fritids. Så de är inte anpassade efter det. Mm. Och det är inte kopplat till skolan heller riktigt? Nej, det är det inte. Och det har ju hänt under de här åren, så har ju fritidshemmet fått en egen läroplan där man tydligt anger att fritidshem och skola hör ihop. Och det har ju inneburit också att ibland så har ju elever varit kvar på fritids i Marmorbyn. Och ibland så finns det elever som har valt fritidshemmet i Marmorbyn. Och dessutom har man under alla år fått möjlighet att få skolskjuts till fritids. Och det är ingen annan vårdnadshavare som har den möjligheten i Vingåkers kommun. Så det handlar lite om att behandla alla likvärdigt i Vingåker? Precis. Det handlar om att nu få lite ordning och reda som grund. Mm. Sen finns det väl ingenting. Det finns en aktiv grupp i Baggetorp som har arbetat med det här att försöka få tillbaka skola och fritid. Så jag menar, blir det byggnation och det blir många barn där ute, då måste man ju se över det igen. Så precis, för det finns ju lediga tomter som vi hoppas ju på inflyttning. Ja. Och då kanske vi kan få en skola på sikt. Ja, och i och med att vi har en aktiv grupp där uppe ute, så får man det. De har vi ju ändå lyssnat till, även om de inte upplever det så. Men det är klart att vi gör det, och när vi tittar på lokalförsörjningen för framtiden, så är ju det här någonting som ändå finns i bakhuvudet i och med att man arbetar med det här. Du har ju varit mer i media, har jag sett. Ja, som media kanske lite felaktigt kallar det besparingar, men det handlar väl mer om att skolan ska komma in och hålla den budget man har egentligen. Ja, alltså vi hade ju redan, där det vi från förra nämnden, så hade vi från 2018 så hade man inte lyckats hålla sin budget. Man var inte inom ram, som det heter. Så att förra året så hade vi ju ett effektiviseringskrav på oss på 7 miljoner. Och sen lyckades det bli fel, så att när vi effektiviserade så lyckades vi bara klara av hälften. Mm. För gymnasieskolan, som vi hade också effektiviserat, det skulle vi inte göra. Så det får vi hantera det här året. Mm. Plus att vi har fått ett krav på oss att för att kommunen ska kunna hantera sin budget,
så får vi ju ingen ersättning för löneökningar. Men det är ju inga ytterligare besparingar lagda? Nej, det kan jag inte säga att det är, utan det är ju det som händer, och då gäller det ju att se över hur ser det ut, och framförallt för förvaltning och rektorer, ja, vad kan man göra för någonting? Och då är det så att det är alltid intressant att se vad gör vi med de 226 miljoner som vi har, eller de över 200 miljoner som vi har att hantera. Hur hanterar vi dem? Om man jämför, en del pratar ju om att ja, men då kanske vi sätter barnen i skola i Katrineholm. Men om man jämför resurstilldelning, hur mycket pengar man lägger på varje elev, så ligger väl Vingåker högre än vad Katrineholm gör? Ja, alltså en elev i Vingåker kostar 10 000 mer än en elev i Katrineholm. Så det finns mer kronor och ören? Och, ja. Hur är det när man tittar då på elevtätheten då? Ja, alltså fördelar på lärare? När det gäller, givetvis så har vi alltså större lärartäthet eftersom det kostar mer. Ja. Och vi har mindre klasser, och sen har vi inte bättre resultat, men vi håller ju på att arbeta med det tillsammans med bland annat Skolverket. Och förhoppningsvis, det är på gång, en liten förbättring kan vi ändå se, trots att vi ändå håller på att effektivisera. Så att, medans resultatet i Katrineholm gick ner, ja, tyckte jag att jag såg. Ja, precis. Ja. Och det är ju så man säger att ja, vi ska sätta våra barn i Katrineholm. Men då får man ju tänka på att då minskar ju resurserna för Vingåker ändå mer. Mm. För vi betalar idag, så har vi betalat 16 miljoner till skolorna i Katrineholm. Mm. Hade vi haft de pengarna själva, så hade det här aldrig skett. Mm. Men det finns ju olika anledningar till varför man placerar sina barn, och vi har fritt skolval. Så, att så här ser det ut, och då måste vi hantera det helt enkelt. Mm. Ja, så är det. Ja, du själv då? Ja, det har ju varit ganska lugnt på samhällsbyggnad. Vi har ju haft också drabbad av corona med distansarbeten för personalen och en del som har varit sjuka och så. Men vi står ju nu i, som vi sa här, i Slottsparken vid Sävstaholm. Och det här är ju jättekul, jag tror jag berättade tidigare, att vi håller på med en detaljplan för Slottsparken. Så vi har lagt in ett extra nämndmöte här i juli. För att då är ju tanken att planen ska ut på samråd, som det heter, där allmänheten och berörda får tycka till. Och det handlar ju mycket om att man har tittat på gamla ritningar, hur det såg ut i parken förr i tiden. Så på sikt kanske man kan återskapa en del av gångarna och miljön som det har varit här tidigare. Och på andra sidan ån så finns ju också den gamla växthusanläggningen och de delarna från handelsträdgården. Där är ju tanken att det ska bli ett bostadsområde som jag tror kan bli kanonfint här precis i anslutning till Slottsparken. Och drömmen är ju att parken verkligen förblir och utvecklas då som en park för alla Vingåkersbor. Och även då slottet som besöksmål. Det här blir ju ett fantastiskt fint vardagsrum. Absolut, ja. Och när slottet sen kan öppna igen då för besökare, så blir det ett fantastiskt område. Ja, vi ser fram emot invigningen. Absolut. Ja, det gör vi. Ja, och nu får vi se fram emot en annorlunda sommar. Ja, där många del ska hemestra. Ja, precis. Ja. Och även om vi får resa lite grann i Sverige, så får man väl försöka hålla lite distans och så. Tänka på att det inte är över än riktigt det här med coronan. Nej. Det är viktigt att tänka på det fortsättningsvis och hantera det. Och vi har mycket att uppleva på nära håll, så att jag uppmanar verkligen till att uppleva Vingåkersbygden. Absolut, det finns ju mycket kulturmiljöer och badplatser och fantastiska ställen att besöka. Ja, det finns det. Så vi får väl önska trevlig sommar med det här. Ja, vi säger trevlig sommar. Ha det så bra. Vi hörs efter sommaren. Det gör vi. Ja, tack.